Stämningen i Sverige den känns just nu en smula uppjagad. Många oroar sig för en klimatapokalyps där vi alla kommer att dö en kvalfull död. Andra oroar sig över en asylinvandring som kan komma att fälla välfärdssystemen och hota den västerländska civilisationens humanism och värderingar. Att polisen inte klarar av att ge vanligt folk skydd mot andra som vill skada dem är också en stressfaktor. Eller det faktum att vi inte har något trovärdigt försvar mot yttre fiender i en allt mer osäker värld. Listan den kan göras mycket, mycket längre. Och allt det toppas med ett irriterat, grinigt och stressat politiskt tonläge. Men själv är jag optimist, faktiskt. Allt kommer att bli bra. Men bara om vi slutar jaga upp oss. Panik, skräck, ilska, sorg, uppgivenhet och irritation. Det är dåliga sätt att hantera problem. De avleder vår energi från det vi kan, det vi bör och det vi kanske måste göra. Och de förvränger perspektiven så att problem ofta framstår som större, värre eller i vart fall annorlunda än vad de i verkligheten är. Men att reagera på ett rationellt och konstruktivt sätt. Det är dock inte helt enkelt. Problemet är att vår första reaktion nästan alltid är känslomässig. Sådana känsloreaktioner de förstärks ofta av att vi själva och människor i vår omgivning hetsar upp oss. Därför måste vi stanna upp. Ta ett djupt andetag. Lugna ner oss. Så att vi kan skapa plats för logik och förnuft. Tennisspelaren Arthur Ash har tillskrivits följande devis. Start where you are. Use what you have. Do what you can. Alltså, börja där du befinner dig. I verkligheten. Betrakta saker och ting för vad de verkligen är. Utan att övertolka och utan förutfattade meningar. Använd sedan de verktyg som står till ditt förfogande. Vilket när det gäller samhällsfrågor bör vara sådana som är förenliga med den demokratiska rättsstaten och den västerländska civilisationens humanism. Och gör sedan vad du kan för att förändra saker till det bättre. Istället för att bara gräva ett allt djupare känslomässigt hål. Start where you are. Use what you have. Do what you can. Vi får helt enkelt hantera problemen i takt med att de dyker upp. Vilket vi kan göra steg för steg, dag för dag och på område efter område istället för att bli överväldigade av hot och problem som kanske ändå inte går att lösa i ett enda trollslag. Det här det kan visserligen vara utmanande mot våra förutfattade meningar, mot våra ideologiska hang-ups och till och med mot vår sociala omgivning. Men inte desto mindre så måste vi handla logiskt, rationellt och baserat på verkliga förhållanden. I vart fall om vi vill kunna hantera de utmaningar som kommer och som alltid kommer att komma i vår väg. Och Om det är detta val som vi gör, ja, då kommer allt, eller ja, i vart fall det allra mesta, att bli bättre.